Jag tänkte ta lite paus, Mina. Här kommer hon. Paus. Där har vi appan, ligger redan. Mannen vill inte vara med på bild. Vi ser inte, men vi har kommit en bit. Mina här. Rätt högt. Plats. Men vi har en bit till att gå uppför till toppen av Brunnåsen. Är det inte så? Mm. Vi har lite att jobba på. Mina jobbar på jättebra. Sökmönster som vi gillar. Metodiskt. Men inte har vi hittat Pippi igen. Eller hur, Mina? Hej, Mina. Hej. Hej. Terro? Nej. Jappe. Terro ligger hemma i husvagnen. Ja. Nu ska vi sätta oss på den drömda stocken. Chip, chip. Ja, nu sker ett jakt.